Jag vet, många killar ser upp till det här, du syns ofta i body och modell för bättre bodies etc, etc. Hur gör man för att få en schysst fysik tycker du, om man är en grabb i 20-årsåldern och tränar hårt? Det är skitlätt, ärligt talat. Det är bara att jag har tränat i många år utan att få några resultat överhuvudtaget i princip. Jag blev starkare och segare och uthålligare, men jag fick aldrig någon volym. Men när jag drog ner på träningen och försökte jag hålla passen till max en timme, och sen jag åt ofta. För nu har jag läst i body och sånt här att det står att ät 3-4 gånger om dagen och sånt här. Men jag tyckte jag fick mina resultat när jag satt igång och äta riktigt ofta. Och då pratade jag varannan var tredje timme. Och i början då så, det var en kille som pratade med mig om det här. Så ställde jag klockan och gick till kylskåpet. Och jag var mätt när jag öppnade kylskåpet. Jag mådde illa när jag såg maten. Men jag tryckte ner den ändå. Och då hände det saker. Då verkligen så gick man upp i vikt och blev starkare. Och sedan att man inte tränar för mycket. Många är alldeles för ambitiösa och tränar alldeles för mycket. Och sedan så är det en sak som är jätteviktig som jag upptäckt också. Det är att ha en träningsdagbok. Så man jobbar dynamiskt. Att man ser att man ökar lite varje vecka. Men du kommer upp i 10 reps på en viss övning. Säg bänk på 100 kilo. Du kanske gör 8 reps vecka 1, alltså 9 reps vecka 2. Sen är du uppe i 10, då slänger du på kanske 105 kilo och så börjar du om. Men du måste hela tiden öka. Och då är det bra att ha en träningskompis också som kan. Det är inte så att du ökar varje vecka heller riktigt, va? Men om du slår ut över året så ska du se att du ökat. Och ökat rejält. Så att dokumentera det man gör, ät ofta, träna. Jag tycker man ska träna tungt. Men tillåta sig att vila. För har du inte ökat, om du inte ökar någonting från ett pass till nästa, om du kör samma övningar, då har du antingen ätit för dåligt eller vilat för dåligt. För du ska öka. Tycker du, eller anser du att det är nödvändigt att äta upp sig och bli lite off så att säga? Ja, det tycker jag absolut. Det tycker jag, det är så jag har jobbat hela tiden. Att jag har bestämt mig för att nu släppa formen och så checka på. Och sedan till slut så tycker jag att man orkar inte äta så mycket, va? Utan det blir automatiskt att man hänger i en månad och trycker i sig mat, och sedan så planar det ut automatiskt att man blir nästan äcklad till slut av mat, och sedan så går det automatiskt att man går ner i vikt igen eller blir av med fett. Och för varje år då, eller varje gång, så blir det något halvkilo som blir kvar. Och så att det tycker jag. Men däremot att bli fet och bulka upp så är det ju helt onödigt tycker jag. Utan nu är jag ganska hård. Men det är för att jag skulle tävla i december och sen så skulle jag tävla i Västerås och försöka hålla formen. Och sen är det inställt i Västerås nu. Så nu får jag se vad jag hittar på. Men annars så skulle jag ha varit lite fetare nu och haft den här perioden som att ätit upp mig och försökt lägga på mig lite mer. Men jag har lite ont i kroppen och sådär, lite axelskador. Så det är ingen idé och jag kan inte köra tungt ändå. Så jag håller form istället. Men absolut, ät på. Du nämnde Sverige här, Sweden Grand Prix antar jag att du pratade om då. Jag måste passa på att fråga i så fall om Norge kanske är aktuellt? Ja, det är det som är tanken i så fall. Nu är det ju våldsamt mycket att göra på jobbet. Jag har ju i princip bott på jobbet från november till november, december, januari och februari ut. Så kommer jag, då jobbar jag i princip dygnet runt. Jag har inte varit hemma en vecka sammanlagt. Jag var hemma en stund på juldagen och så här. Och nyårsafton var hemma, fast då somnade jag klockan 11 så jag missade det, va. Men första mars här så då går jag på ett nytt schema. Och då kommer det bli mycket mer tid för annat. Så att Norge är fullt möjligt. Vilken av tävlingarna? Jag tänkte Oslo faktiskt. Oslo Grand Prix. Är det bodybuilding eller classic? Bodybuilding, absolut. Du fixar inte classic-gränsen? Nej. Vart ligger det någonstans? Jag tror att vägen 90. Ja. Ja, och det känns ju som att det är 10 kilo för lite. Okej. Du jobbar mycket, sa du. Vad jobbar du med? Jag driver 2 stycken behandlingshem. Ett LSS-boende kallar det. Det är lagen om särskilt stöd. Det är ju, jag jobbar med ungdomar. Ungdomar med neuropsykiatriska diagnoser. Och så tar vi de ungdomar som är kraftigt utåtagerande ofta. Okay. Det är vårt fokus i alla fall. Har du själv öppnat de här behandlingshemmen eller tagit över det? Jag har öppnat dem. Jag har jobbat mycket som behandlingsassistent. Och sedan så har jag sett att det finns ett behov, eller det finns många ungdomar som de blir utskrivna överallt för att de är utåtagerande. Fast egentligen är de inte så jävla farliga, men de behöver mycket trygghet och fungerar bra med trygga vuxna. Men de har en förmåga att skrämma vuxenvärlden. Men när de får vara barn och känner sig trygga i det, så funkar de bra. Och då, så nästan alla våra ungdomar som vi jobbar med, de har ju blivit, kan man säga, utkastade från andra behandlingshem för att de varit utåtagerande. Vilka åldrar rör sig emellan? 15-20 någonstans ligger. Hur länge har ni en
jag vill inte säga patient, jag vet inte om det är rätt ord, men en ungdom och ser det i snitt. Hur lång tid krävs? Ja, det finns ingen, det finns väl snitttid på 1,5 år ungefär, men de här ungdomarna många gånger har ju fungerat så dåligt, va, så att och kanske under en lång tid och har med sig mycket bagaget, så att det här LSS-boendet jag pratar om, det kan man bo i en 4-5 år. HVB-hemmet, där ligger det på snitttid på 1,5 år, så det är ganska lång tid hos oss. Mm. Vart skiljer ni er från andra behandlingshem? Vi skriver aldrig ut någon om de inte får illa ungdomarna. Utan de, är det så att de flippar och slår sönder saker, hotar och är våldsamma, så hanterar vi det. Det är bara det att vi tar aldrig våra ungdomar. Mm. Inte överhuvudtaget. Det är möjligtvis om någon riskerar att råka riktigt illa ut dem. Men annars så det som går sönder får de betala. Men vi går inte in och bråkar med ungdomarna i affekt. Och sedan som sagt var, så vi blir inte rädda heller. Mm. Och det känner de skrämmer oss inte, och då har vi inte så mycket av våldet. Samtliga byggare där eller? Nej, det är faktiskt jag och någon kompis till sig, utan det är mycket, det är blandat, det är äldre, yngre, det är kvinnor, det är män. Men samtidigt är det bra att ha ett par som är riktigt trygga. Mm. För vi har ju ibland så kan det gå vilt till, och då måste personalgruppen måste ha någon klippa att luta sig mot också. Men som sagt var, nyckeln det är att aldrig ta i de här ungdomarna, aldrig, du vet, det är holding och sånt där, ungdomar som utagerar, man ska hålla fast dem och så vidare. Det är samma ungdomar som du sen kanske ska ha ett samtal med på kvällen, som du tryckte i backen på förmiddagen, det fungerar inte. Utan det är bättre att låta dem slå sönder, och de får betala det sen. Så får vi gå igenom det efteråt, vad som gått sönder och hur vi undviker här i framtiden. För att det är bara de själva är drabbade, va? Men de måste se att det blir en sån konsekvens. Hur såg din egen ungdom ut? Det har varit ganska bra. Nej, jag har varit blandad kompott kan man säga. Jag håller mig utanför missbruk och kriminalitet i alla fall. Mm. Sedan så har idrotten varit bra. Och det känner jag, vi tränar ju våldsamt mycket med våra ungdomar. Mm. Vi är ofta här och tränar i Falköping. Vi har tränat i Herrljunga. De gillar att träna på gym. Mm. Det är inte bara bra för att de blir, dels blir de trötta och dels så... Det som är så bra med styrketräningen är att de här ungdomarna, många gånger har så dålig självkänsla. De tar aldrig beröm. De kan inte ta beröm. Du kan skälla ut en sån här ungdom och kalla dem precis vad som helst, och det är naturligt för dem. Men om du säger till en kille eller tjej att de är duktiga, bra, då tar de illa upp. De blir misstänksamma. De tycker att du är skit som ljuger för dem. Eller... Men när du är på gymmet så är det här att här kan man verkligen ge någon beröm. Och de kan ta åt sig det. Och sen är det en massa små grejer också, som så här att de lär sig att peppa andra och hjälpa andra. Det är motorik när du sitter med hantlar. Många gånger när du har en diagnos så kan du ha väldigt dålig motorik. Det jobbar vi med. Och sen framförallt här, när vi klarar så hjälps vi åt att lägga undan allting. Det är inte också en sån här sak som att man städar efter sig. Det blir så naturligt här. Och det tar vi med hem till hemmet sen när vi äter, att alla tar undan efter sig. När vi tränar, man lägger undan efter sig. Sedan så boxar jag så mycket med hem också. Det är också ett jättebra sätt att bli av med energi. Mm. Och det kan jag känna att när vi kommer hem från en boxningsträning, då är det harmoni i huset. Då är det... Fysisk aktivitet tror jag är väldigt viktigt för att få ut mycket energi som du sa, och även för att som ett steg på vägen så att säga, att man hamnar rätt. Oh ja, fysisk aktivitet är jättebra, och vi försöker kosten också. Försöker vi tänka på att försöker dra ner mycket på socker framförallt för ungdomar. Får de äta mycket men äta rätt. Får de att inte byta ut mat mot godis, för de är sockerberoende, många av de här. Och att dra ner på sockret, försöka få dem att äta mat, att godis äter man efter maten, man vill ha godis, och då brukar det inte bli så mycket. Och så fysisk träning, det tillsammans gör att vi på kvällarna så somnar de bättre. För att många av dem har jätteproblem med att de är hyperaktiva på natten. Mm. Eftersom du tar med dem till gymmet så antar jag att ungdomarna får se lite då i tidningar och beteboriskataloger etc. Hur ser de att jobba med en Sverige-profil inom i fitnessbranschen? Ja, de tycker jag är skoj, men de är ju så här tönt. De tittar här när tönt gärna sitter och spänner sig och så vidare. Va? Men samtidigt så vet jag att de skryter om det till sina kompisar, även om de aldrig skulle säga det till mig. Då, så jag är ju bara en tönt i deras ögon, säger de. För att avrunda det här skulle jag vilja ställa en sista fråga. Har du någonsin sett din fru i sin originalblonda hårfärg? Jag har sett ett kort på henne sin originalblonda hårfärg, och det var ingen fagerkin, så att hon får gärna fortsätta färga faktiskt. Okej, det tackar vi för.
Men vill tacka Roddy för den här intervjun, för att han tog sig tid, och önskar honom lycka till med framtidsplanerna och med jobbet, och hoppas att vi får se honom på scen i Norge. Kommer han ställa upp där, så vet jag att vi kommer vara på plats, och säkerligen kommer vi ta en pratstund med honom där och även spela in hela hans framträdande på scenen. Så lycka till här. Ja, tack.